Jag gillar att använda mig av en padd under sadeln. Och på vintern när hästarna lätt får skavet av schabraket så tycker jag om att lägga padden under schabraket. Och resten av året så har jag padden över schabraket. Att ha padd under sadeln är bra både för att det är stötdämpande för hästens rygg. En del hästar är ju känsligare än andra hästar när det kommer till just den biten. Men sen tycker jag också att det är himla fint att ha en padd under sadeln.